Idén fick jag då jag började på att se lillebror, att han fanns. Och sen körde jag skogsmaskiner då, så att jag har faktiskt provat 701 lite grann. Och den var ju då byggd på ett Lundbergs chassi. Och jag såg ju stora brister på den, så jag hade ju hoppats att jag skulle få en bättre själv. Och speciellt basmaskin är jag ju väldigt nöjd med, för att jag har en bra fringonshöjd. Han är 60 cm. Helt hydrostatdriven. Det sitter en Perkins-motor på 80 hästar i han. Och han drar bara en hydraulpump, konstant tryck. Och han sköter om driften och aggregatet och alltihop. Och sen har väl han fått vara kanske lite tyngre, för att stabiliteten är väl inte 100 i, rakt i sidled. Och kran också, och det är ju en Move 2047 heter den. Och det är en SP21 aggregat. Sen har jag byggt om smörjningen på den bland annat, för att det var ju hydraulolja som smorde kedjan. Så jag har gjort en egen konstruktion på det som jag tycker själv fungerar väldigt bra. Jag har ju svarva gjort en doseringspump, så att då svärdet går ut så trycker jag in olja i svärdet. Och jag har gjort det så att desto mer svärdet går ut, desto mer olja levererar man. Så att det var en stor oljeförbrukning när du körde på hydraulolja, plus att det är ju inte bra för svärdet. Och dragkraften på han är närmare 3 ton. Och det är bara en hydraulmotor som sköter om driften. Och jag har en fyrväxlad Volvo-låda igen, en M40-låda. Så att, sen är den ju stabiliserad med 2 hydraultuber i mitten för att få upp stabiliteten på den. Så att jag kan låsa den där, så att då är ju han i stort sett stum. Och sen är det också bromsar på han, så att om hydraultrycket försvinner och jag måste försöka få stopp på han, så går det utan hydraultryck att bromsa fast. Och hytten, han sitter på 4 gummikuddar och är tippbar framåt. För att det finns en växellåda, hydraulmotorer där under, så att det är åtkomligt. Och sen går hydraultanken med ett övertryck, för att tanken ligger under hydraulpumpen, så att det är bara explosionskärlet som sitter ovanför. Och genom att en konstant tryckpump, så har de suger ju inte olja, utan de måste få olja till sig. Ja, självmant.